spelar jag igen så... Jag är så asbra på headsucker nu. Jag har typ alla gubbar utan 2 eller något. Och så har jag vunnit alla gubbar med 10 mål. Ja, vad är det vi möter? Åh jävlar. Åh! Repentance. Jag har en direkt så här, en combustion som jag ska kunna få här. Fear Jag word. väntar lite grann. Nu kommer jag dra combustion. Hammer of justice. Unholy frenzy. Ja, ställer för priest. Avenging shadow Keep a fiend. priest. Trinketed. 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 Jag spreadar lite Nej, dock där. Zealotry. Divine Med flera. shield. Nej, PS. en bög. Anti-magic igen. shell. Nu kan jag inte röra dem. Inner focus. Bubble down. Freeze. PS down. Freedom. Strangulate. Keep a DK. Trinket Shadow sträng. mount. Silence a priest. Åh, bra klar. Dalekastar. Åh, hans jävla pet. Jag blir så jävla förbannad. Rebuke. Keep a priest. Baker rebuke. Jag kommer dragonspriffa så här DPS när jag bara kommer nära. Där. Nej, Keep a DK. jag firar. Repentance. Nej, fan att jag inte kom upp där. Helvete. Freedom. Rebuke. Keep a Det får han priest. mycket Dark gärna Sun göra, för Welcome. då kan de inte ta mig på cast där. Keep a priest en gång till. Hammer of justice. Jag har en sphere ward, fast jag kan inte Freedom. fira. Inner focus. Keep a priest. Jag kan fira efter. Ja, bra. De var jättekort så. Okej, då Anti-magic kan jag inte fira shell. efter. Nu kan jag fira. Mind freeze. Ah, Main han weapon. mindfreezar mig. Helvete. Det är bara det kom på det. Icebound. Så. Jag Rebuke. vet, men han drog när han... Priest to sheep. Freedom. Något på dekon. För jag har typ försökt kasta på. Dragonsprif båda DPS. Keep a DK. Freezade båda Repentance. Ja, DPS. men han stackar skit på Psychic mig. scream. Åh, precis för min cast också. Vilken... Keep a DK. Keep a DK igen. Mind freeze. Åh! Firar. Silence a priest, han kan inte spela. Trinketed. Dragonsprif båda DPS. Fick tillbaka en serie Trinketed. precis där det var... Jag har freeze på DK. Jag kommer försöka kunna få en proc här. Jag har ingen frost igen också. Combustion på Paladin. Hammer of justice. Spreadar. Jag har trinket. Avenging wrath. Anti-magic shell. Full keep a priest. Trinketed. Dragonsprif. Där. Ringar. Mind freeze. Åh! Silence a priest. Åh! Helvete! Keep a DK efter. Eller freeze. Fick Ja. precis kasta före, gick i sitt jävla fly. Psychic strangulate. Desperate prayer. Du vet, jag satte sig 2 sekunders Hammer of Justice och poppade om alla series typ så här, bara för att de var nära på att dö typ. Och så ville jag inte trinka för han hade strangulate efter, så det var typ... Oh.